Hej, välkomna till Paper Mario The Origami King. I förhållande så, ja, blev jag klar i Water of Elemental Shrine. Och, ja, besegrade The Water of Elemental helt enkelt. Så då fick vi ett nytt item, som jag tror vi kan hitta någonstans här. Kanske items. Nej, useful items. Nej, jag vet inte vad den är riktigt, men vi fick i alla fall en, jag tror den heter Water Bibliofold. Kan inte se den någonstans dock. Jo, där har vi den. Kan man kolla närmare på den, eller? Nej, det går inte, men ja, ni ser den där uppe i alla fall. Det är en blå bok. Så nu kan vi helt enkelt transformera, Olivia till en Water of Elemental, typ. Så, yes, idag då ska vi alltså gå tillbaka till den här sjön som vi hittade i förra avsnittet, tror jag. Eller om det till och med var ännu längre bak än så. Men ja, det var ju liksom bortåt här borta om vi sticker förbi... vad nu det här stället heter, Tall Grass Plains eller något sånt. Vi ska se nu, vad står på den här skylten? Det står Tall Grass Plains, just det. Men yes, precis, här har vi sjön. Och ja, sjön, den är ju borta sjön. Så vi ska använda våran Valumental Power. Och så ska vi fylla sjön med vatten helt enkelt. Så att, så att det blir bra här liksom. Så yes, vi transformerar Olivia. Hon kommer vika ihop sig med hjälp av den här Water Bibliofold-boken. Och ja, nu är hon The Water of Elemental. Eller jag vet inte om hon är The Water of Elemental, men hon ser ju ut som den i alla fall. Hon är väl en egen variant av den, antar jag. Så ja, hon ska väl kunna lösa det här nu, kan man väl hoppas i alla fall. Med lite vatten. Har hon någon vatten kanske? Ja då, det har hon. Och ja, nu är det riktigt nice. Kolla här alltså. Nu fylls det på rejält här. Och båten åker upp. Aha. Jag tror jag vet vad vi kommer få göra nu faktiskt. Det känns som vi kommer få åka lite båt kanske. Mm, det kan bli kul. Ah, okej, så nu är inte vattnet så snyggt längre när vi väl får spela. Kul. Ha, how do you like that, Bobby? That's a lot of water, huh? Now we can hop on that boat and follow the streamer. That was the coolest thing I've ever seen. Sorry I've doubted you, ma'am. I can't believe how many awesome new memories I'm getting today. Ja, jo. Jag funderar bara på om man kan gå runt här. Det kan man. Hjälper det? Ja, då, det gör det. För kolla här. Vi har en kista. Och i den finns en collectible treasure. Number 33. Toad Researcher. Nice. Vi har ett sådant här hål också vi kan täppa för. Och tydligen... Ja, nice. Det var det sista hålet här faktiskt i Autumn Mountain. Men vad är det där? Hurlhammer. A hammer that you can throw for long range attacks. Huh, intressant. Men det ska finnas lite toads, yes precis. Jag ser en toad där och en toad. Oh yeah, Mario. Och en toad där också. Aha, nice. Och den sista toaden. Appreciating nature rules. Eller sa han det? Jag vet inte riktigt, jag hann inte läsa korrekt kanske. Men vad finns det mer här då? Ännu mer toads. Var? Här uppe eller? Där på den? Jajamän, där har vi en gul toad. Thanks. Have you saved all of the other toads on Autumn Mountain? There's an easy way to check. The map screen in the menu will show you the percentage of rescued toads in each area. Neat, huh? Ja, jo, det är rätt nice faktiskt. Men, jag ser en till toad. Frågan, nu kommer den. Bam! Yeah. Då ska vi se. I'm saved! Thank you! It's super comfy in there. Like a happy medium between a hug and slowly being crushed. Det låter inte jätteroligt, men finns det något mer, eller? Nej, kanske inte. Lite konfetti, det är väl aldrig fel så, men vi kan kolla lite. Jag tror inte vi har räddat alla toads i Autumn Mountain. Precis, det är en toad kvar någonstans. Lite surt får man väl ändå ta och säga, men... Så är det. Ja, vi kanske kan rädda den på vägen hem där sen, jag vet inte. Men ja, det är ändå ganska intressant att vattnet är skitsnyggt i cutscenesen. Och sen bara, nej, det går inte mer. Vi antar att det har att göra med att... Nu spelar vi faktiskt spel, liksom. I en cutscene kan de väl fokusera mer på... Ja, på att det ska se snyggt ut, liksom. Men här ska det finnas en toad. Är det den som är där uppe då, tänker de, eller? Jag antar det. Men... check, what? This is a lot of canned tuna. Must be an entire year's worth. Ja, jo, men det visste jag redan. Ska vi testa att använda den här lite? Toad radar. Det kanske är den som är där uppe, eller? Nej. Jo, nu, eller what? Ditåt. Ännu mer ditåt. Och är det apan?
fel knapp. Det kan vara apan. Det ser inte riktigt ut som en Toad dock. Ja, hur skulle man ens få honom egentligen? Jag vet inte. Ja, man är väldigt snabb, men nej, det går väl inte, eller? Okej, så jag kollar upp en video. Tydligen ska man typ bara kunna snacka med den om man bara går hit. Jag vet dock inte riktigt hur. Det var typ att Olivia kom fram. Ska man dra fram Olivia så? Lake is back, finally. Let's hop in that boat and follow that blue streamer downriver. Ja, alltså det är ju lite surt så faktiskt, men... Ja, jag vet faktiskt inte hur man ska göra det då. Vi får väl bara lämna apan, antar jag. Ja, nu sticker vi med båten här nu. Woohoo! Now we can follow that blue streamer. Away we go! Jajamän, så får det väl bli. Ja, då ska vi se här nu. Är det vi som kontrollerar någonting, eller? Inte än. Eller? Är det det? What? Good effort? Hey, can I try? I feel kinda bad for skipping the shrine, so let me make it up to you. Ja, det får du gärna försöka med. Jag vet dock inte hur det ska gå till. Oh, wait. I can't grab the paddle. Seriously? None of us can paddle this boat? After we went to all that trouble to fill in the lake? There has to be a way. Maybe we can find someone nearby who knows how to row this thing. Ah, nu ska vi prata med honom. Ah, okej. Ooh, how about we ask that happy monkey over there? Aha, så nu ska vi göra det alltså. Så. Jajamän, nu funkar det. That's a monkey for... Do you know any oarsman, little guy? Vi ska se om han har svar på det. Jag vet inte. Oj, han kastade den på oss. Oh, hey! Is that monkey for hello? What a tough language. Jo. Wow, den springer. Ska han hjälpa oss, kanske? Det är möjligt. Ah, shoot, he ran off. He didn't even answer my question. I don't know. Maybe hurling that can was his answer. Like, stop bugging me, origami lady. Let me live my life. Your monkey accent is terrible, you know? Ja, kanske. Men vadå, kan vi göra någonting med denna? Oh! Useful items, canned tuna. A can of tuna thrown by a monkey. It's still sealed. Vad ska jag göra med den? Eller vad? What? Ska jag ge den till dig? This tour guide must really love tuna. I bet paddling with one oar works up an appetite. Oh, vi ska äta den. Så kanske vi får kraft, eller? Antar jag. Nej, vi kan inte ens göra det, eller? What? Useful items. Kan jag... Oh, check. We can either embarrass ourselves by flaying this one paddle around, or we can find a master oarsman. Vem skulle det vara då, undrar jag lite, men... ja, vi följer väl efter apan, tänker jag. Det är väl ändå vår bästa chans, alltså, antar jag. Dock vet jag inte vart han stack riktigt. Det känns ju inte som det finns någon master oarsman här i de här trakterna riktigt. Ja, det här kan bli svårt. Oh, här finns lite grejer, eller? Hit gick vi aldrig ju. Men vart kommer vi om vi går hit då? Då är vi ju tillbaka här egentligen. Det är inte det vi vill riktigt, va? Utan vi vill ju följa efter ån, ja, precis. Eller floden, eller vad det ska vara. Vi kan inte göra mer här då, eller? Nej. That monkey didn't even give us an answer. Just chucks a can at me. Then bolts toward the tall grass without a care in the world. Sheesh. Aha. Så vi kanske ändå ska gå till the tall grass, jag vet inte. Då måste vi hitta... Oh! Jag ser någonting där uppe. Jag ser lite... Någon som... Ja, jag ser någon som sover här egentligen. Tak. Vem är det här då? Oh, det är en Spike, jag vet han. I fell asleep. I came here to party. Do you know where the party is at? What? The party? Ja. Ja, jag vet var partyt ligger. Här borta finns ett party, kanske. Can you take me to the party? Absolut, absolut. Oj, can you take me to the party? Ja, what? Så det ska finnas ett party? Oh! Jag tror jag vet vad han menar, förresten. Det finns ju typ ett ställe här nere. Fast var det ett party? Jag vet inte. Oh, där är en apa. Var är apan här? Oklart. Aha, found him! Där är han ju. Ska vi göra någonting med han? Oklart. Kan vi... Vad är det här? Wayside water elemental shrine. All offerings are appreciated. Damp offerings preferred. Okej.
Men jag ska inte göra någonting med dig då, eller? Nej, det verkar inte så, nej. Men okej, okay, då får vi väl gå. Fanns inget stup, alltså. Det var lite folk här borta någonstans, tror jag. Sen om det är ett party eller inte, det vet jag inte. Ja, det är någon som spelar musik här liksom. I'm here. Du är här, det är du faktiskt. I brought the goods. Okej. Okay. Oh yeah, welcome to the canned food party, amigo. Been waiting for you to arrive. What is that? Ravioli? Nice choice. This party is gonna be off the chain, shy am I. Now we just need the guy with the can opener to get here. Then this party can begin. Okej, okay, har vi den eller? Nej. Var ska vi hitta någon med en can opener då? Kan det vara du här uppe eller? Du och apan här borta. Hörru, kom hit med dig. Det ska vara en toad här eller? Check. Should we give something to the monkey? Ja, varför inte en candy tuna? Vi prövar. Oh, det gillar han. Det var ju den han gav till oss egentligen, va? Huh? I thought he loved canned tuna. Maybe he wants it, but he can't get into the can to enjoy its salted fishy goodness. Aha, men vi ska inte ge något annat då, eller? Typ manhole hook, kanske? I don't think that's what he wants. Nej, okej. Okay. Då måste vi hitta en öppnare på något sätt. So, we need a can opener, huh? That sounds familiar. Wasn't there some kind of party happening nearby? Jo, men jag var ju där, eller va? Ska jag gå tillbaka till partyt? Jag menar, vi kan väl pröva, men det känns inte som att... För jag menar, de vill också ha en party, eller en can opener, så jag vet inte riktigt. Men, kan du hjälpa oss med det kanske? Now we just need a guy with the can opener to get here. I hope he isn't lost in the tall grass. Oh! Okej, okay, så han är någonstans här. Ja, då är det väl bara att leta reda på honom. Det borde vara någonstans här. Kanske någon som sover, vem vet. Oh, det här är SAS. Det här är SAS! Wow, wave battle, what? Det var en massa fiender bara. Då ska vi se. Där var han. Oh, what? Jo, det var någon här, eller? Tak. Jag kunde snacka med någon här. Där. Oh, what? Där. Me surrounded by weirdos. Me supposed to be at party. You save me. You help me. Take to party. Party! Okej. Jag tänker att det kan vara the cane opener där faktiskt. Så vi går bort hit och ser om vi kan lösa det här först, kanske. Vi ska se. Alltså, det verkar inte som att den här apan är en toad faktiskt. Jag menar, den markerar liksom, den visar ju det hela tiden, den här mätaren, eller den här radan liksom. Men kan han hjälpa oss nu, eller? Huh? I thought I loved Ken tuna, maybe he wants to bla bla bla. Du kan inte hjälpa oss med det då, eller? Nej. Nej, då får vi... Ja, vi får väl gå ner först och främst med honom till partyt då. Se om de kan... Jag vet inte riktigt, ja, vi prövar och se vad som händer här borta. Nu är jag framme i alla fall. Me here, big thanks to you, pal. Varsågod. Oh yeah, everybody's here at last. Time for this super duper canned food party to begin. Let's go. Okay. Vad är can opener då? Shy oh my, let's open a can. Shy oh my, opener's in hand. Show us what a can opener can do. Can opener? Ah, me forget something. Aj, aj, aj. Han glömde bort can opener. Dude, did you seriously forget the opener? This is why we had a sign up sheet. How are we supposed to have a canned food party now? We not need can opener. You watch me. Rah! Whoa. Okay, I'm about to get up then. Okay, nice. Whoa, dude. You're out of control. In the best way possible. With chompers like that, we can open any can. Let the canned food party commence. Shy my. Yeah. Nice. Can du hjälpa oss då, eller? Talk. Me love to open can with face. You have can. Need open. Absolut, vi har en canned tuna som vi vill öppna upp här då. Då ger vi den till honom så kanske han kan hjälpa oss. Vi får se. Det ser ut som att han kan hjälpa oss faktiskt. Jajamän, där har vi den. Härligt. Opened can of tuna. An open can of tuna. It sure smells like tuna. Nice. Me want to open more can. More. Rah! Okej. Okay. Ja, gör det du. Men ja, vi prövar väl att hjälpa apan nu då. Så får vi se om... Ja, om han kommer gilla den här tonfisken, antar jag. Vi prövar, check. Och så lämnar vi, should we give something to the monkey? Absolut. Vi är ju tonfisken här då.
Så ska vi se vad han tycker om den. Han verkar gilla det. Wow, that little guy sure loves his tuna. He's really going to town. Maybe he won't run away this time. Let's hit him with that oarsman question. Ja, kan vi göra så? Ja, det kunde vi. Det var en toad. Ihihi. Yum, that tuna always hits the spot. Du är ingen apa längre. Oh, Mario, thanks a bunch. I'm real sorry about that all monkey business. Rest assured, I'm no monkey. I just got folded up like one. Mm-hmm, okay, nice. I'm the single oar sculler for the Autumn Mountain Downriver Tour. I was folded for way too long. Went a bit bananas. Sculler, single oar? You're a master oarsman? That's exactly what we were going to ask about. Does that mean you can paddle that boat in the lake? Sure does. Did you guys need a ride down to the river? I'd be happy to paddle for you free of charge. I'll be waiting at the dock. Come see me when you're ready. Oh, nice. Okay. We did it. Now we can finally ride that boat down the river. Oh yeah. 100% toads rescued. Härligt. Gött. Då har vi bara lite... Oh, what? Varför är vi så snabba? Brukar vi vara så snabba? Oklart. Jag vet inte. Nu är vi det i alla fall. Nice. Då ska vi se. Nu borde vi bara kunna... Ja. Hoppa på båten och så hjälpa han oss att åka ner för ån här då. Yeah. Då ska vi se. Ska vi snacka med dig då, eller? Howdy, Fox. I'm all set. Ready for that tour down the river? Yes. Okay. Hop aboard and we'll head out. Det låter bra. Ja, nu får vi se här då. Yay! A river tour! I'm so excited! Let's row to go! Let's make a wake! Let's skedaddle with that paddle! Yeah, det låter bra. Kommer det vara en cutscene nu då? Ja, det är det, fast fortfarande, vad ska man säga, dåligt vatten. Eller, ja, sämre vatten i alla fall. Man har väl sett sämre än så här liksom. Zelda 1. Men, ja, vi åker ner i alla fall. Det går inte jättesnabbt, men... Ah, it's nice to unwind after a stressful day. Yeah, I think your day was stressful. I was a monkey. Nice, saving. Mm. Härligt. Då är vi på väg ner alltså. Det är lite mer vågor nu. Eddie River heter det stället. Is it just my imagination or are we speeding up? Ja. Det kan vara möjligt. Yep, we're almost at the rapids. You folks ready for a white knuckle ride down old Eddy River? Absolut, jag är mer än redo. White knuckle? We thought this was gonna be a peaceful river tour. Ja. Oh, don't pretend you ain't excited. We can't turn back anyhow, so relax and enjoy this the ride. Hmm, the river is flowing a bit fast. It's as if somebody flooded this river to the brim, then kept on flooding. Oh, you. What? Oh no, this isn't my... Nobody told me... Ah! Okidoki, ja, det kommer nog bli lite tufft här nu. Men, det är väl ingen fara, eller? Mario, I'm gonna need your help through this next bit. Tell me which way to steer the boat with the left stick. Okay. Try not to hit any walls or rocks. If my boat gets too banged up, we might be in trouble. Mm. Oh. And you won't be able to open your mini for a stretch. Best to focus on the rapids, you know. Oh, jo, sant. Okay, grab hold of something, folks. Here come the river rapids. Yeah, nu kör vi. Tro konfetti, vi kan mova, vi kan jumpa tydligen av någon anledning. Men vadå, kommer vi behöva kasta konfetti någonstans? Det kanske vi kommer behöva då. Ja, nu får vi styra här lite. Oj, det är lite svårt att styra, ska jag vara ärlig med att säga. Men vi kan väl ändå få lite coins här liksom. Vi ska se, så där. Oh, där är 100 coins, den vill vi gärna ha. Så vi åker upp lite. Och så rundar vi den här stenen. Vi kommer väl inte träffa den. Nej, that was close, wow. Vad händer? Vi är fast.
eller? Nu är vi på väg igen. Då ska vi se, här är lite sånt där. Då kanske vi kan slänga lite konfetti. Bam. Oj, vi tog lite damage. Ja, vi fick den där i alla fall. Det är ju ganska viktigt, för jag tror inte vi kommer få mer chanser att göra det här faktiskt. Så det kan vara rätt bra om vi liksom sätter de här redan nu då. Men okej, vi kanske bara åkt neråt eller? Jag vet inte. Vi åker neråt nu i alla fall, se vad som finns. Oj, oj, oj. Då har vi bara 3 hjärtan kvar på båten. Det är ju lite skrämmande, men jag tror vi kan lösa det här ändå. Där borta har vi 100 coins. Jag tror vi skippar det den gången. Vi har ju lite HP här dock. Det kan vara rätt viktigt. Vi ska se om vi kan ta den. Så där ja. Det gav oss ett hjärta. Nice. Har vi mer sådana här hål? Och där uppe har vi ett hål. Nu vill vi jättegärna upp här nu. Kan vi klara det? Jajamän, det kan vi ju. Och så sprutar vi lite konfetti. Så där. Gött. Ännu mer HP här nere. Oop. Ja, vi fick en av dem i alla fall. Och vi fick 5 hjärtan. What? Det är ju väldigt bra. Den är över 100 coins. Ja. Kolla där uppe. Den får man inte missa. Utan nu gäller det att komma upp dit så snabbt som möjligt. Oj, oopsie daisy. Det där gick ju lite dumt. Ja, vi kör på i alla fall. Så där. En gång till. Jajamän, det funkade. 2 hjärtan kvar. Och 1000 coins. 1000 coins alltså. Tjena, tjena. Det var väldigt bra faktiskt. Nu ska vi se här. Falling rocks. Åh, nej. Det där är ju svårt för mig att undvika. Eller ja, man ser väl på coinsen antar jag. Vi skippar den 100 coinen där, för jag känner inte att det är värt det riktigt. Vi kan ta lite HP här, varför inte? Lite konfetti också. Riktigt nice. Och vi ner oss lite här. Oj, oj, oj. Ja, vi lever i alla fall. Oj, nu kommer en sten. Bort från den. Vi undvek den. Oh, lite sånt här är bra. Jag fick den va? Jättefint, det gjorde jag. Upp nu. Och vi hinner. Nu går det lite snabbare faktiskt. You're so tense, threaded needle. Vad säger de? Jag vet inte. Vi lever i alla fall. Kan vi få den där, det där hjärtat? Ja, 100 coins tackar man inte nej till heller. Så där va? Ja, vi klarar det här nu. Nu ska vi se. Oj, här får vi hoppa. Hopp. Tryckte fel knapp. Ja, skitsamma. Oh, virvelvind. Ja, en virvelgrej i vattnet. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Det här går lite sådär. Tappade jag inte HP där eller? Jag tror faktiskt inte det. Hmm. Intressant. Ja, vi gör så här då. Hopp. Lite konfetti. Ja, jag fick den i alla fall. Det är väl det som är viktigt antar jag. Nu ska vi se, då åker vi neråt här tycker jag. Vi kan ta alltid konfetti på vägen hem. Oj, nu, nej det gör vi inte alls. Oj, det gör vi visst förresten. Åh, vad händer? Okej, lite läskigt. Nu ska vi se, kan vi få den där? Yes, det kan vi. Härligt. Då är vi inte på ett tag i alla fall. Okidoki, nu blir det stort här. Wow, that whirlpool is huge. Ja, det är den faktiskt. Jag antar att vi kommer åka runt den nu då, eller? Lite oklart. Åh, vi vill upp nu, vi vill upp. Vi vill jättemycket uppåt. Åh, nej! Jag kommer missa en hel sån där nu ju. Det är ju faktiskt lite dumt. Jag vet inte om jag kan... Ja, det där blir ju lite dumt det med. Men jag hoppas att jag kan typ skjuta ut en massa konfetti nu kanske. Och vi kan åka upp där ju. Nice, nice. Okej, men nu har vi ändå en chans då. På att få de här. Kom igen. Oj, vi har bara ett hjärta kvar nu. Vi fick väggen i alla fall. Nice, 1000 coins. Nu behöver jag HP känner jag för... ja, annars kan det bli jobbigt här faktiskt. Ah! Kan vi överleva? Kan vi få HP? Tack. Har varit trevligt. Mm, inte just nu i alla fall. Okej, nu vill jag bara att det här ska vara över faktiskt. Vi kan inte kontrollera längre. Jag tror vi har klarat det värsta nu va? Okidoki, we're in the clear. How do you folks like the Eddie River Rapids? Did you have fun? Absolut. Väldigt kul. Ett hjärta kvar men ja, vi klarar det. Phew! Some of those close calls were a bit too close for my comfort. My pulse was pounding. Min med. Guessing you felt a little coin shy back there, eh? There's a cool price if you nab them all, so try again. Ooh. Det låter nästan som att man vill testa det där igen då, kanske och försöka få alla coins, jag vet inte. Det beror på lite vad det är man får. Får man ännu mer coins, då vet jag inte om det är värt det, men får man något item eller så kan det väl vara lite kul, jag vet inte. I don't remember how river tours are supposed to feel, but this one feels really nice. Ja, jo, just nu i alla fall. Mm. It is nice and convenient. We'll just follow this blue stream all the way down the river. No distractions. Ja, precis. All right, folks, here comes our next stop. Mm-hmm. Vad är det för ställe då? Det får vi se. Det är väl något coolt ställe. Ja, vad är det för ställe? Kan du berätta det? Welcome to Shogun Studios.
It's a super popular location, full of spectacular shows and amazing attractions. What? Hang on. You're telling me this place is... a theme park? That sounds so like so much fun. Can we go, please? If you look up ahead, you'll see Shogun Studios' famous castle. Ah, just det. Look, the blue streamer wraps all the way around it. Wow, gosh, imagine that. Of all the places it could have led us. Hmm, what to do? Well, Mario, it looks like we have to check out Shogun Studios. It would be irresponsible not to. So Shogun Studios it is, right? We're gonna stop here, right? Please? Right. I'm sure you'd stay totally on task in there, ma'am. No distractions, she says. We could continue the river tour, if you like. Sweet Paper Valley is just up ahead. What'll it be? Get off here, shall we? Hooray! I knew you wouldn't need convincing, Mario. Nej, men jag känner väl att det här kan väl ändå vara bra, liksom. Okay then, you folks go have fun. I'm waiting here when you're done. Ja, just det. Yes. Oh, we're gonna have so much fun in Shogun Studios. Yeah, she's not even thinking about the streamer anymore. Nej, men jag tänker även... Oh, what? Varför är vi så här snabba? Har vi alltid varit det? Nej, det har vi inte. Jag vet inte hur vi eller varför vi är så här snabba riktigt, men ja. Men vi ska se, vad står det här då? Shogun Studios, entry guide. Come on our pass, general. One time entry, re-entry not permitted. Entry for up to 3 people per pass. Royalty pass, premium. Entry everlasting, for infinite guests. Free play and special prizes. If we're gonna visit often, the royalty pass definitely makes the most sense. Already planning on becoming a regular, are you? Ja, det kanske är bäst att göra så. Vi får se, vad står det här? Vad kostar det liksom? Entry pass, kommer 2004 gold bits? Eller royalty 9800 gold bits? Det är ju rätt dyrt alltså, men jag tror att royalty kan vara den bästa grejen här. Så vi kör royalty. Nice. Royalty pass, an unlimited pass to Shogun Studios. The best value. Jajamän. Då får vi se till att återvända hit senare kanske. Så att vi inte liksom slösar hela den där. Här var det ettan. Eller ja, det var ju en toad då alltså. Nice, nice, nice. Ah, we meet at last. The fates have crossed our paths for a reason. I may not know your heart's desire, but I do know where you can satisfy your desire for more max-up hearts. Okay. I shall await you in Toad Town, by a lovesick red brick building. Ah, jag tror jag vet vilken det är faktiskt. Jag tror jag kommer ihåg den. Men vi kan ju dra loss denna, va? Och vi bara, ja, precis tear off. Då kan man gå tillbaka till Toad Town om man vill. Men vi ska nog inte göra det nu, utan... Eller, vi ska inte göra det på ett tag faktiskt. Vi ska ju fortsätta in hit. Men det får bli nästa avsnitt. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Och vi ska gå upp till Shogun Studios. Så, ja, hej då!